Lektion 1. Gästrecensioner. Börja med att läsa recensioner från tidigare gäster. Det ger dig en uppfattning om platsens kvalitet. Ja. Recensioner kan belysa för- och nackdelar. Jag brukar leta efter kommentarer om renlighet och service. Det är viktiga faktorer när man väljer boende. Jag håller med. Det hjälper att ha realistiska förväntningar. Exakt. Dessutom kan det hjälpa dig att undvika obehagliga överraskningar. Jag kommer definitivt att ha det i åtanke för min nästa resa. Lycka till med din planering. Lektion 2. Visumansökan. Behöver du ytterligare hjälp? Lycka till med din visumansökan. Tack. Jag uppskattar ditt stöd. Jag hoppas att allt går smidigt för dig. Jag är hoppfull. Det är dock lite stressigt. Jag kan tänka mig. Ta det bara ett steg i taget. Det är planen. Jag kommer att hålla mig organiserad. Det är ett smart tillvägagångssätt. Du kommer att ta dig igenom det. Tack. Jag kommer att hålla dig uppdaterad om mina framsteg. Lektion 3. Varumärkesval. Ja, jag köpte ett annat märke. Förhoppningsvis är den lika bra som den förra. Jag har hört bra saker om det, så jag är optimistisk. Det är betryggande. Att prova nya saker kan vara spännande. Absolut. Allt handlar om att hitta det som fungerar bäst för dig. Exakt. Jag älskar att utforska nya produkter. Samma här. Det håller saker fräscha och intressanta. Jag måste kolla upp det också. Låt mig veta vad du tycker när du gör det. Lektion 4. Författarens motståndskraft. En romanförfattare under terrorattack är ett gripande ämne. Värt förtvivlan mumlar en gång, inte en pluggnyckel. Men jag vägrar ge upp mina skrivadrömmar. Det är andan. Resiliens är nyckeln för alla författare. Ja. Varje utmaning är en möjlighet att växa. Jag beundrar det tänkesättet. Det är inspirerande för andra. Tack. Vi har alla våra kamper, men vi måste driva igenom. Absolut. Kreativa uttryck är värt att kämpa för. Låt oss fortsätta stötta varandra på våra resor. Lektion 5. Resplaner. Låter avkopplande. Hur ska du resa dit? Jag tar ett tåg. Det är bekvämare. Det låter bra. Föredrar du tåg framför flygplan? Ja, jag njuter av landskapet från tågfönstret. Jag håller med. Har du någon favoritrutt? Kustvägen är vacker, särskilt under solnedgången. Jag kan tänka mig. Har du åkt tåg tidigare? Ja, många gånger. Det är alltid ett äventyr. Det gör att jag också vill åka tåg. Lektion 6. Frukostalternativ. Ingår frukost på hotellet?
Ja, det tillkommer en liten extra kostnad. Det är bra att veta. Vad serverar det? De har en mängd olika alternativ, som ägg och bakverk. Låter läckert. Gillar du att prova olika frukostar? Absolut. Jag älskar att börja dagen med något nytt. Jag också. Vilken är din favoritfrukosträtt? Jag gillar verkligen pannkakor med sirap. Det låter perfekt för en morgonmys. Lektion 7. Kollektivtrafiktips. Ska vi ta bussen till stan? Ja, kom bara ihåg att trycka på ditt kort när du går ombord och ut för att betala biljetten. Bra tips. Är busstrafiken pålitlig? Typiskt, ja. Det är ett bekvämt sätt att resa. Hur ofta går bussarna? De kommer var 15:e minut under rusningstid. Det är ganska ofta. Finns det några andra transportalternativ? Ja, det finns också en tunnelbana i närheten. Stor. Jag ska kolla rutterna innan vi åker. Lektion 8. Beslutsdilemma. Det är alltid svårt att välja. Frågade du om några åsikter? Ja, jag frågade några vänner. Alla hade olika idéer. Det kan göra det ännu svårare, eller hur? För många val. Exakt. Jag vill bara fatta det bästa beslutet. Har du begränsat det överhuvudtaget? Lite, men jag känner mig fortfarande osäker. Du kanske borde skriva ner för- och nackdelar. Det är en bra idé. Det kan hjälpa mig att rensa tankarna. Säkert. Ibland blir det lättare att se det på papper. Lektion 9. Prokrastineringsve. Hej. Är du orolig för förhalning? Ja, det är ett stort problem för mig. Jag fortsätter att skjuta upp saker. Jag förstår. Det kan vara så frestande att skjuta upp uppgifter. Absolut. Jag hittar alltid distraktioner. Har du testat att sätta upp små mål? Inte riktigt, men det låter bra. Det hjälper till att dela upp uppgifter i mindre delar. Det är vettigt. Jag ska prova den metoden. Stor. Du kanske känner dig mer duktig också. Lektion 10. Essentials för GameNight. Absolut. Förutom spelen, vad gör din spelkväll speciell? Jag tycker att snacks och drinkar verkligen sätter stämningen. Ja, läckra snacks kan göra allt bättre. Och företaget. Goda vänner gör det minnesvärt. Jag håller med. Allt handlar om att ha kul tillsammans. Har du något favoritspel för dessa kvällar? Jag älskar att spela strategispel. De får alla att tänka till. Det låter spännande. Jag föredrar sällskapsspel. Festspel är bra för skratt och fåniga stunder. Lektion 11. Kostdilemma.
Ska jag överväga en specifik dietplan eller begränsa vissa typer av livsmedel? Det beror verkligen på dina mål och livsstil. Det är vettigt. Jag vill äta hälsosammare. Kanske kan det hjälpa att börja med små förändringar. Som vad? Du kan prova att lägga till mer frukt och grönsaker. Jag gillar den idén. Det låter hanterbart. Ja, och det kan göra dina måltider mer färgglada också. Färgglada måltider är alltid mer tilltalande. Lektion 12. Värdefull vägledning. Det kan hjälpa mycket. Jag håller med. De kan ge användbar vägledning. Har du någonsin arbetat med en tränare? Ja, jag hade en mentor en gång. Och det var fantastiskt. Mentorer kan verkligen förändra ditt perspektiv. Det gör det. Jag lärde mig så mycket av min erfarenhet. Vilken var den mest värdefulla lärdomen du fick? Att tro på mig själv, oavsett utmaningar. Det är en kraftfull läxa. Det kan vara livsavgörande. Lektion 13. Delaktighetskraft. Ur denna andra byrå föddes detta deltagande. Deltagandet blev känt i samhället. Ja, det förde verkligen människor samman. Jag älskar hur det uppmuntrar till samarbete. Samarbete kan leda till fantastiska idéer. Exakt. Att arbeta tillsammans gör oss starkare. Var du med på något event med dem? Ja, jag gick på några workshops. De var jättebra. Jag borde försöka delta mer nästa gång. Lektion 14. Gå framåt. Misstag händer. Lär dig att gå vidare. Jag är dock rädd för att misslyckas i livet. Det är naturligt att känna så. Alla upplever misslyckande. Sant, men det kan vara svårt att acceptera. Jag förstår. Allt är en del av tillväxten. Hur hanterar du rädslan för att misslyckas? Jag påminner mig själv om att varje misstag är en läxa. Det är ett bra perspektiv. Jag måste anamma det. Ja. Fokusera på resan, inte bara resmålet. Lektion 15. Konstinställningar. Målning. Hur är det med dig? Åh, det låter fascinerande. Jag föredrar digital konst. Digital konst är så mångsidig. Vad gillar du att skapa? Jag älskar att designa karaktärer och landskap. Det är coolt. Använder du någon specifik programvara? Ja, jag använder mestadels Procreate och Photoshop. Det är populära val. De erbjuder fantastiska verktyg. Absolut. Det hjälper till att förverkliga mina idéer. Jag skulle älska att se lite av ditt arbete någon dag. Lektion 16. Historiska strider. Dessa krafter har nästan förstört vår nation tidigare. De plågar oss fortfarande. Det är en ständig kamp.
Ja, historien har lärt oss många läxor. Vi måste lära oss av dessa misstag för att gå vidare. Exakt. Att förstå det förflutna är avgörande för tillväxt. Hur tror du att vi kan förbättra vår framtid? Genom att främja enhet och förståelse bland människor. Jag håller helt med. Dialog är viktigt. Tillsammans kan vi skapa en ljusare framtid. Lektion 17. Kulturchock. Steve hade en annan upplevelse än vad han var van vid först. Steve led av kulturchock. Hela hans liv verkade annorlunda. Det kan vara tufft. Att anpassa sig till en ny miljö tar tid. Det gör det verkligen. Vad tror du hjälpte honom? Jag tror att det gjorde stor skillnad att få nya vänner. Ja, stöd från andra kan underlätta övergången. Att lära sig om den nya kulturen är också viktigt. Exakt. Det hjälper till att bygga förståelse och acceptans. Förhoppningsvis känner han sig mer hemma nu. Lektion 18. Gåsnack. Hörde du gåsen tuta? Ja, det låter ganska högt. Tror du att den gillar oss? Jag tror inte det. Det verkar lite argt. Kanske vill den ha mat eller känner sig hotad. Det är förmodligen sant. Gäss kan vara skyddande. Jag har hört att de kan jaga bort människor om de känner att deras territorium är i fara. Rätt. Jag tror att jag håller avstånd. Bra idé. Låt oss njuta av parken från en säker plats. Ja, låt oss hitta en fin bänk bort från tutandet. Lektion 19. Trädgårdsunderverk. Har du sett grönsaksträdgården på bakgården? Ja, det ser fantastiskt ut. Vilka grönsaker odlar det? De har tomater, paprika och till och med några morötter. Det låter läckert. Gillar du trädgårdsarbete? Det gör jag. Det är tillfredsställande att se växter växa från frön. Jag håller med. Dessutom smakar färska grönsaker mycket bättre. Absolut. Och det finns blommor och ett träd också. Det är som ett miniparadis. Vi borde plantera något tillsammans. Det skulle vara kul. Låt oss planera det. Lektion 20. Idrottsförhållanden. Hörde du om spelarnas förutsättningar i den ligan? Ja, det är förvånande att de var tvungna att acceptera dem. De hade inga andra ligor tillgängliga, eller hur? Exakt. Det måste ha varit frustrerande för dem. Det får dig att undra över deras alternativ. Spelare förtjänar bättre möjligheter att tävla. Ja, och det påverkar deras karriärer också. Jag hoppas att fler ligor öppnar upp snart. Det skulle definitivt hjälpa alla inblandade. Lektion 21. Väderbevakning. Har du kollat vädret idag? Inte än. Hur är det ute? Det är soligt nu, men regn väntas senare. Det är typiskt.
Vädret kan förändras så snabbt. Du kan se vädermannen på TV för uppdateringar. Sann. Det är alltid bra att hålla sig informerad. Jag gillar att kolla min telefon också för snabba uppdateringar. Smart idé. Jag borde börja göra det oftare. Det hjälper till att planera aktiviteter för dagen. Lektion 22. Jordens rörelse. Visste du att jorden kretsar runt solen? Ja, det är fascinerande. Hur lång tid tar det? Det tar cirka 365 dagar för ett helt varv. Det är ett helt år. Hur är det med dess rotation? Jorden roterar runt sin axel var 24:e timme. Så det är därför vi har dag och natt. Exakt. Solen går upp och går ner på grund av det. Vetenskap är så intressant, eller hur? Absolut. Det förklarar så mycket om vår värld. Lektion 23. Maldivernas skönhet. Har du någonsin hört talas om Maldiverna? Ja, jag har hört att deras stränder är fantastiska. Det är de verkligen. Vattnet är så klart. Jag skulle älska att besöka någon dag. Det är en perfekt tillflyktsort för avkoppling. Vet du om det är dyrt att resa dit? Det kan det vara, beroende på säsong och hotell. Jag ska spara till det. Det låter värt det. Definitivt. Det kommer att bli en resa att minnas. Lektion 24. Turpriser. Jag är nyfiken på turnepriserna i det området. Ja, vad är prisklassen för turerna? Priserna varierar beroende på typ av turné. Det är vettigt. Vissa turer inkluderar måltider, eller hur? Ja, och andra kan erbjuda speciella aktiviteter. Jag skulle föredra en turné som inkluderar lokala upplevelser. Jag också. Det gör resan roligare. Låt oss överväga att boka en snart. Bra idé. Vi kan planera vårt äventyr tillsammans. Lektion 25. Mozarts resa. Visste du att Mozart var musiker för kejsaren av Österrike? Ja. Han hade en så anmärkningsvärd karriär. Under dessa år komponerade han många kända verk. Det är imponerande hur mycket han åstadkom i ung ålder. Hans talang var verkligen enastående. Jag älskar att lyssna på hans musik. Det är tidlöst. Absolut. Det inspirerar musiker än idag. Vi borde gå på en klassisk konsert någon gång. Det låter underbart. Lektion 26. Molnfantasi. Har du någonsin tittat på moln och föreställt dig saker? Hela tiden. Det är som ett kreativitetsspel. Jag såg en gång ett moln som såg ut som en vagn. Det är fantastiskt. Kände du att du kunde köra den? Ja, det var en så kul tanke. Fantasi gör allt mer magiskt.
Definitivt. Det är som att se konst på himlen. Det borde vi göra oftare. Håller med. Molntittande är så avkopplande. Lektion 27. Färgglada val. Har du sett de där nya skorna? Ja, de finns i olika färger. De ser bra ut. Vilken färg gillar du bäst? Jag lutar mot de blå. De blå är fina. Jag gillar den röda också. Rött är djärvt. Det skulle sticka ut. Exakt. Allt handlar om personlig stil. Stor. Låt oss välja en som vi båda gillar. Låter perfekt. Låt oss snart åka och handla. Lektion 28. Busshållplatser. Det låter som en bra idé. Vet du hur man hittar busshållplatserna? Ja, jag brukar kolla en app på min telefon. Den visar närliggande busshållplatser. Vilken app använder du för det? Jag använder Citymapper. Det är mycket användbart för kollektivtrafiken. Det låter intressant. Finns det i alla städer? De flesta större städer har det. Det är ganska populärt. Stor. Tror du att den visar bussankomster i realtid? Ja, det gör det. Du kan se när bussen kommer. Det är väldigt bekvämt. Jag borde ladda ner den. Lektion 29. Publishing Giants. Har du hört talas om förlagsjättarna? Ja, som Joseph Pulitzer och William Randolph Hearst. De förändrade journalistikens värld, eller hur? Absolut. De gjorde sensationella nyheter populära. Vad tycker du om sensationsförmåga i nyheter? Det kan vara underhållande, men det saknar ofta djup. Det är sant. Folk vill ha fakta, inte bara drama. Ja, men ibland säljer drama bättre. Det är en svår balansgång för journalister. Lektion 30. Stora författare. Vem är din favoritförfattare? Jag beundrar William Shakespeare. Hans pjäser är tidlösa. Det har funnits många stora författare, men Shakespeare sticker ut. Definitivt. Hans språk är så rikt och poetiskt. Vilken är din favoritpjäs från Shakespeare? Jag älskar i Romeo och Julia. Historien är så tragisk. Jag föredrar i Hamlet. Det är så komplext och djupt. Sann. Shakespeare förstod verkligen mänskliga känslor. Hans inflytande på litteraturen är otroligt. Lektion 31. Förhandla om fördelar. Det är jättebra. Fanns det några andra förmåner du förhandlat fram? Ja, jag bad om ytterligare semesterdagar. Det är smart. Mer ledighet är alltid bra. Det trodde jag också. Det hjälper till med balansen mellan arbete och privatliv. Har de gått med på det? Ja, de var ganska flexibla med min förfrågan.
Det är en win-win situation. Det är det definitivt. Jag känner mig värderad på mitt jobb nu. Glada medarbetare skapar en bättre arbetsplats. Lektion 32. Solljus behöver. Bra att veta. Och hur är det med solljus? Hur mycket behöver det? Växter behöver i allmänhet minst 6 timmars solljus om dagen. Det låter mycket. Tänk om de får för mycket. För mycket solljus kan bränna deras löv. Så det handlar om balans, eller hur? Ja, precis. Varje växt har sina egna behov. Hur tar man reda på vad som är bäst för varje växt? Jag kollar på nätet eller läser trädgårdsböcker. Det är en bra idé. Jag borde lära mig mer om det. Lektion 33. Seafood Shack. Du måste prova den nyfångade skaldjuren på en av de lokala skaldjurssidorna. Det låter läckert. Vad är deras specialitet? De har fantastiska fisktacos och musselsoppa. Mums. Jag älskar att prova lokala rätter. Du kan smaka friskheten i varje tugga. Är det dyrt? Inte riktigt. Det är ganska prisvärt för kvaliteten. Perfekt. Jag ska se till att besöka en. Du kommer inte ångra det. Lektion 34. Vinstdelning. Definitivt. Vi bör också fastställa hur vinsterna ska fördelas. Okej, det är viktigt att vara tydlig från början. Ska vi göra ett skriftligt avtal? Ja, det skulle hjälpa till att undvika missförstånd senare. Hur ska vi fördela vinsten? Kanske baserat på varje persons bidrag. Det låter rättvist. Transparens är nyckeln. Håller med. Det kommer att bidra till att upprätthålla ett bra partnerskap. Låt oss snart utarbeta vårt avtal. Lektion 35. Amatörregler. Visste du att några idrottare fick pengar och blev diskvalificerade? Ja, jag läste om det. Amatörreglerna kan vara strikta. Det är intressant hur regler påverkar idrottskarriärer. Definitivt. Många idrottare står inför svåra val. Borde det inte finnas mer flexibilitet i reglerna? Kanske, men det är komplicerat att hantera. Sann. Att balansera rättvisa och konkurrens är utmanande. Exakt. Det är en debatt som fortsätter inom idrotten. Jag hoppas på bättre lösningar i framtiden. Lektion 36. En historisk berättelse. Har du hört talas om Pocahontas? Hon var bara 12 när hon försökte rädda ett liv. Ja. Det är en fascinerande historia. Hon tiggde för sin fars liv under en konflikt. Hennes tapperhet var anmärkningsvärt, men tyvärr förändrade det inte resultatet. Det är hjärtskärande. Tänk att vara så ung och möta sådana utmaningar. Jag vet. Det visar hur komplicerad historia kan vara. Absolut.
Historien är fylld av berättelser om mod och tragedier. Tror du att hennes berättelse fortfarande är aktuell idag? Ja, det lär oss om empati och förståelse över kulturer. Mycket sant. Det är en kraftfull läxa för oss alla. Lektion 37. Hobbyer är viktiga. Jag har blockerat specifika tider i min kalender för hobbyer. Det låter bra. Vilka hobbys tycker du om? Jag älskar att måla och vandra. De hjälper mig att slappna av. Jag tycker om att läsa och baka. De ger mig glädje. Det är viktigt att ta sig tid till det vi älskar, eller hur? Definitivt. Det hjälper till att minska stressen och gör oss glada. Vilken är din favoritbok att läsa medan du kopplar av? Jag gillar verkligen mysterier. De håller mig på kanten. Det är spännande. Jag kanske provar ett mysterium nästa gång. Lektion 38. Resetrender. Har du märkt hur populärt resande har blivit på Stillahavskusten? Ja. Turister flockas till Kalifornien varje år. Det är fantastiskt. Vad tror du attraherar dem mest? Jag tror att det är de vackra landskapen och stränderna. Och kulturen. Kalifornien har så mycket att erbjuda. Absolut. Dessutom är matscenen också otrolig. Vilken är din favoriträtt i Kalifornien? Jag älskar fisktacos. De är fräscha och läckra. Låter lockande. Jag måste prova dem nästa gång. Lektion 39. Task management. Jag blir alltid överväldigad av mina projekt. Jag förstår. Det hjälper till att bryta ner större uppgifter i mindre. Ja. På så sätt känner jag mig mindre stressad och mer fokuserad. Exakt. Och du kan fira små segrar på vägen. Rätt. Det gör hela processen roligare. Dessutom hjälper det att sätta specifika deadlines för varje uppgift. Sann. Det håller mig ansvarig och på rätt spår. Använder du några verktyg för att hjälpa till med det? Jag använder en planerare och några appar på min telefon. Lektion 40. Tatueringar och åsikter. Min mamma sa nej till min tatueringssida. Verkligen. Vad ville du få? Jag trodde att en tatuering på min arm skulle vara snygg. Det låter intressant. Vilken design tänkte du på? Kanske något meningsfullt, som ett citat eller symbol. Jag älskar den idén. Det gör det personligt. Exakt. Jag vill att det ska representera något speciellt. Har du funderat på hur det kan påverka din karriär? Ja, det är ett bekymmer, men det är mitt val i slutändan.